Ska vi titta på den andra lektionen här med frågan vad är bön? Det första vi sa i förra lektionen alltså det är att bön det är att samarbeta med Gud för att hans vilja ska ske. Och det är därför vi behöver be. Därför att utan vårt samarbete så kommer inte Guds vilja att ske. Det är oerhört allvarligt faktiskt. Faktum är att innan vi går vidare så vill jag ta ett exempel på det här ifrån Daniel kapitel 9. Ska vi titta ifrån vers 1 där. Det står i Ahasveros son, Darejaves första regeringsår, han som var av medisk släkt men som hade blivit upphöjd till kung över Kaldernas rike. I hans första regeringsår kom jag, Daniel, att i skrifterna lägga märke till det antal år som enligt Herrens ord till profeten Jeremia skulle fullbordas angående Jerusalems ödeläggelse, nämligen 70 år. Jag vände då mitt ansikte till Herren Gud med ivrig bön och åkallan och fastade i säck och aska. Och så står det sedan hur han bad. Det är ju ganska märkligt om han fick veta det som står i Guds ord att efter 70 år så kommer folket att återvända. Då kunde han ju bara prisa Gud. Det var härligt. Nu kommer vi tillbaka snart. När han började istället att be så ivrigt med fasta och ropa till Gud att Guds vilja skulle ske. Vi behöver alltså Guds vilja, när den blir känd för oss, så är det Guds inbjudan till oss att samarbeta med honom i bön. Amen. Så nu ska vi titta på vad är bön här. Och bön, det är först och främst gemenskap med Gud. För att söka honom och för att förstå hans vilja. Bön är i första hand att lära känna Gud. Att söka honom och förstå hans vilja. Så vi ska gå till Uppenbarelseboken 3:20. Det här är ett bibelord, som en bibelvers som har använts många gånger för att leda människor till frälsning. Men det här är skrivet till sådana som var med i församlingen i Laodicea. Det är alltså skrivet till sådana som redan är troende. Se, jag står vid dörren och klappar på. Om någon hör min röst och öppnar dörren så ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Måltid, det handlar om gemenskap. Och det är vad Gud längtar efter, vår gemenskap. Och det här är alltså all sambön, den har sitt ursprung i att vi känner Gud. Att vi lärt känna honom. Det är då som vi kan börja be i enlighet med hans vilja. Luther, han sa ju det i Luthers lilla katekes, va? Vad är bön? Svar: bön är hjärtats samtal med Gud. Vad är bön? Bön är hjärtats samtal med Gud. Det är alltså inte en monolog utan en dialog. Det är inte en test för att se hur länge vi kan prata innan vi får slut på ord. Ja, liksom, jag har ingenting mer att säga, amen. Utan ett samtal, har du haft ett telefonsamtal någon gång med en människa som liksom, ja. Ska du sluta någon gång så jag kan få säga någonting? Tror du inte Gud tänker på samma sätt ibland, va?
Jag skulle gärna vilja säga någonting till dig, men du är ju aldrig tyst. Så för möjlighet. Så det handlar om att söka honom för att höra från honom och lära känna honom. David han sa, ett har jag begärt av Herren. Vi ska läsa två stycken bibelverser om det här. I första är ifrån psalm 27. David var ju mannen efter Guds hjärta. Och han säger i den fjärde versen i psalm 27, ett har jag begärt av Herren. Det längtar jag efter, att få bo i Herrens hus i alla mina livsdagar för att se Herrens ljuvlighet och betrakta hans tempel. Att få vara i Guds närvaro, det var Davids hjärteönskan. Men jag talade om det här för inte så länge sedan och sa det, att det för en del kanske säger, ett har begärt av Herren att jag ska få en Porsche. Ha? Är det det du längtar efter mer eller någonting annat? Jag ska be så får du en ny bil. Men bön handlar ju om, ett har jag begärt av Herren. Det är en sak, det är att jag får lära känna honom. Att jag får vara i gemenskap med honom. Herren väckte mig här om morgonen för drygt en vecka sedan med vers 5 här. I psalm 27. Ty han håller mig gömd i sin hydda på olyckans dag. Han beskyddar mig i sin boning. Ingen av oss vet vad det här året kommer att innebära. Men det står att ty du har i psalm 91, de här verserna fick jag när jag väcktes på morgonen för en vecka sedan. Psalm 91 och vers 9. Alltså den första som kom till mig var psalm 27 och 5. Ty han håller sig mig gömd i sin hydda på olyckans dag. Han beskyddar mig i sin boning. Han för mig upp på klippan. Psalm 91. Ty du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Det är någonting som vi gör. Hur gör vi det? Jo, genom att tillbringa tid med honom i ordet och bönen varje dag, till att lära känna honom. Då kan vi vara i hans hydda, i hans närvaro. Och där finns ett beskydd på olyckans dag. Det är därför som Peter säger, med tanke på att den här tidsåldern går mot sin avslutning, slutet på allting är nära, var därför besinningsfulla och nyktra så att ni kan be. För då kan ni leva i mitt skydd på olyckans dag. Lyssna, det kommer att komma det som Bibeln säger i Uppenbarelseboken 3:10. En prövningens stund som kommer att pröva alla jordens inbyggare. Då visar det sig om vi känner honom, om vi kan leva i hans skydd under olyckans dagar. Så spelar det ingen roll vad som kommer att hända. Vi kommer att leva i hans beskydd i dagar som ligger framför. Halleluja. Det här är så viktigt. Så det är därför som David bad, ett har jag begärt av Herren. Det längtar jag efter, att få bo i Herrens hus. Alltså det är ju där hans närvaro finns. I alla mitt livs dagar, varenda dag, för att se Herrens ljuvlighet och betrakta hans tempel. Herren kallar oss in i den här gemenskapen med honom i denna sista tid. Vi kommer att behöva det. Vi kommer att behöva att leva i hans närhet
för att inte drabbas på olyckans dag. Jag ska läsa psalm 84 också, där David säger om Herrens närhet från vers 2 och 3. Hur ljuvliga är inte dina boningar, Herre Sebaot? Min själ längtar och trängtar efter Herrens gårdar. Min själ och min kropp jublar mot levande Gud. Halleluja. Jag vill också ta med där det står att inför ditt ansikte är glädje till fullhet. Prisa vare Herren. Och det är den glädjen i hans närvaro som vi behöver lära oss att leva i. Och det kommer vi in i genom ett personligt, dagligt gemenskap med honom. Bön, det är att i första hand söka Guds närhet och gemenskap. Jag kommer minst det var någon som berättade om i sovjettiden, i kommunisttiden i Sovjetunionen, så var det en sån här KGB-chef som var så irriterad på en gammal dam för att hon inte ville ge upp sin tro på Gud. Så han kallade in henne till förhör på kontoret och var väldigt upprörd och sa det att vet du inte att Gud är död? Så det var konstigt när skedde det. Jag pratade med honom i morse. Det är inte så lätt att ta en sådan tro. Han har inte här uppe. Det är hjärtats gemenskap med Gud. Alltså. Halleluja. Så det är så viktigt att vi har detta klart för oss, vänner. Jag ska se om jag får ordning på min. I Efesierbrevet 6 och 18 så ska vi se vad det står här i min svenska bibel. Det står att gör detta under ständig åkallan och bön och bed alltid i anden. En del översättningar så lyder ju det här med att gör detta med all slags bön. Är det någonting liknande som du har i din norska bibel, va? Det står så, all slags bön. Så det finns olika slag av bön. Och man kan, jag skulle säga att de tre grundläggande slagen av bön, det är vad jag kommer att tala om nu under den här lektionen och nästa. Och då ska vi gå till Matteus kapitel 7 och läsa vers 7, de berömda orden. Bed och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas för er. Tre saker som nämns här, va? Det första är att be, så ska ni få. Det andra är sök, så ska ni finna. Så det är en annan form av bön. Inte bara det vi ber om saker, utan det vi söker och för att finna. Och det tredje är att bulta till dess att dörren öppnas. Och de här tre sakerna rymmer i stort sett all olika form av bön som vi har. Men jag skulle vilja börja med att tala om det andra här. Sök och ni ska finna. Därför att i den utsträckning som vi lär oss att söka Gud, så kommer vi att lära känna hans vilja och kunna be effektivt. Så vad innebär det att söka Gud? Det ska jag börja med att tala lite grann om här. Det var en bedjare som levde på 1800-talet som hette George Müller. Han hade som målsättning för sitt liv att visa världen vad en människa kan göra genom enbart tro och bön.
Det var hans målsättning och han, Gud ledde honom till att börja ta hand om hemlösa och barnlösa pojkar för att ge dem mat, husrum, kläder och utbildning. Och han hade alltså som mest under hela sitt liv hundratals såna här pojkar som han tog hand om. Och han bad aldrig en enda människa om ett öre, utan han bad till Gud för att han skulle ge honom det han behövde, va? Så han var ju en verklig bedjare, för han måste ha bett in motsvarande mångmiljonbelopp under sitt liv för att kunna hjälpa de här pojkarna. Och det hände ju ibland att de satte sig ner vid bordet och hade ingenting att äta. Men nu sa han, nu ska vi tacka Gud för maten fastän vi inte har någonting på bordet. Och innan de var färdiga så fanns mat på bordet, någon som knackade och kom med mat till dem. Så han var ju en fantastisk bedjare. Men han sa så här, och det är så viktigt: jag tillbringar 90% av min tid i bön med att söka Herren och 10% med att be. Därför att när jag har sökt Herren om hur jag ska be, så är det väldigt lätt sedan att be och få bönesvar. Men hemligheten är söka honom för att få höra, för att få vägledning hur Gud vill att jag ska be och för att lära känna honom överhuvudtaget. Pastor John Gucho, som Gud använde till att bygga den största församlingen som vi känner till i världshistorien med åtminstone 800 000 medlemmar, han sa det att jag försöker aldrig att be Gud om någonting förrän jag först har blivit fylld av glädje i hans närhet. Liksom, det är så svårt att be om någonting innan man har känner kontakten. Man måste liksom plugga in i kontakten i uttaget för att lampan ska lysa. Man måste få kontakt med Gud. Man måste känna det här andens gemenskap med Herren. Då är det lättare att bedja. Och ju mer man kan söka Gud om vägledning, desto enklare är det att be. Jag kan ge ett exempel på det här när jag, som jag berättade, fick den här kallelsen till bön i USA 1977. Så hade han till mig att jag skulle flytta tillbaka till Sverige med min familj och söka gemenskap med människor som jag kunde be tillsammans med. Och vi hamnade då så småningom i Göteborg. Och ja, det tog ungefär ett år innan det började att bli en bönegemenskap som vi kunde börja be tillsammans. Och det fortsatte sedan under 10 års tid. Jag hade en fantastisk tid av effektiv bönetjänst tillsammans för vårt land och för vår stad. Men första gången som vi skulle samlas för att be, så sa jag till dem som vi samlades med: Nu ska vi inte be för någonting förrän vi har tagit reda på vad Gud vill att vi ska be. Så vi hade en bönedag tillsammans, vi fastade, vi sökte Herren. Och det tog alltså flera timmar, jag tror det kanske dröjde 4 timmar innan vi var överens allesammans och visste att wow, det här ska vi be för. Vi skulle söka Herren och be för vår stad, va? Och när vi väl visste vad det var, liksom, att vad två av er kommer överens om att be, va? Det ska ske vad det än är. Och det här är någonting som vi ofta tar väldigt slarvigt. Vi säger liksom, vill du komma överens med mig och be om att jag ska få det och det? Ja visst, jag kommer överens. Men det är inte riktigt det handlar om. Att komma överens, det är att det står tidigare i det sammanhanget: efter 2 eller 3 vittnens utsaga ska var och sak avgöras.
Så överenskommelsen bygger på att det finns åtminstone två eller tre vittnesbörd vad Gud säger. Utav sådana som har hört eller sett. De kan ge ett vittnesbörd, va? Det här har jag hört. Det här kan jag se. Och om det då finns mer än alltså minst två som kan höra samma sak, då kan man ha överenskommelse. Då vet man, wow, det här är den helige ande som har fött den här bönen. Så vi sökte Herren och som jag sa efter en, för jag tror det var 4 timmar eller så, så kände vi bara sånt sanktion. Det här vill Gud att vi ska be för. Och då bad vi inte speciellt länge för det. Det vet jag inte hur lång tid det kan ha tagit, men det tog i alla fall säkert inte en timme. Men när vi gick därifrån så visste vi att Gud hade hört våra böner. Ett år senare så fick jag höra bönesvaret. Och då sa jag till henne, det här hade jag kunnat sagt redan för ett år sedan. För det här var precis vad vi bad när vi var samlade några stycken och så berättade jag om hur det gått till. Det är väldigt intressant. Alltså vi visste redan när vi gick därifrån, vi sa att det här var ju jättekul. Wow, vi har bett och vi har fått bönesvar. Vi hade ju inte sett någonting, men vi visste att vi hade bönesvar. Precis som det står i 1 Johannes 5. Det är för vi hade hört ifrån Gud. Så att söka honom. Så jag ska säga någonting om hur söker vi Gud. Då ska vi börja med att titta på psalm 100. Det står det så här ifrån den fjärde versen. Ja, vi kan läsa ifrån första versen också. En tacksägelsesalm, hör jubel till Herren alla länder. Tjäna Herren med glädje, kom inför hans ansikte med jubelrop. Besinna att Herren är Gud, han har gjort oss och inte vi själva. Vi är hans folk och får i hans jord. Och så kommer det här nu. Gå in i hans portar med tacksägelse och in i hans gårdar med lov. Tacka honom, lova hans namn. Så Gud bor i sitt heliga tempel. Templet är platsen för hans närvaro. Hur kommer vi in i den närvaron? Jo, det börjar med vi går in först genom porten. Vad var det för port? Tacksägelse. Vi går in i porten genom tacksägelse. Nu börjar vi närma oss, va? Komma inför Herren. Och sen i hans gårdar med lovprisning. Det är vägen in i Guds närvaro. Genom tacksägelse och lovprisning. Utanför porten där är världen. Där är ofrid. Där är oro. Där är bekymmer. Där är mörker. Innanför porten är Guds närvaro. Du får gå ifrån världen in i Guds närvaro genom tacksägelse och lovprisning. Amen. Det är det första. Det andra vi ska titta på, alltså vi behöver lära oss att göra tjänst inför Gud. För vi är ett heligt prästerskap som ska frambära andliga offer. I Hebreerbrevet 13:15. Vad är det? En frukt från läppar som prisar hans namn. Jag tänker på Samuel, profeten, som fick vara Guds redskap till att bereda vägen för David, som gör bilden på Messias. Det var Samuel som smorde David till kung. Samuel, han började sin profettjänst i tabernaklet i Silo. Det står att Samuel gjorde tjänst inför Herren. Och så började Gud att uppenbara sig för Samuel genom sitt ord.
Och man kan tänka sig hur länge behövde Samuel göra tjänst inför Herren förrän det en dag kom den där rösten: Samuel, Samuel. Samuel visste, trodde det var Eli, prästen, som talade. Så ni känner till berättelsen. Och så står det: Samuel fortsatte att göra tjänst inför Herren, och Herren uppenbarade sig för Samuel genom sitt ord, och Herrens ord kom till hela Israel. Så vi är ett heligt prästerskap som har blivit kallade till att göra tjänst inför Herren med lovsprisning, med tacksägelse. Det är väldigt viktigt. Det andra, det är ifrån Jeremia 29 och vers 13. Där det står så här: ni ska söka mig och ni ska också finna mig. Om, finns det en förutsättning här, om ni söker mig av hela ert hjärta. Det är därför det står i Jakobs brev första kapitel att vi ska be i tro utan att tvivla. Därför att den som tvivlar är precis som havets våg som drivs hit och dit utav vindarna. En sådan människa ska inte tänka att hon ska få något från Herren. Vers 8. Splittrad är hon. Tvehågsen. Hon vill ha Gud, men hon vill också ha annat. Vi har en delad håg. Om vi söker Herren av hela vårt hjärta, det vi så att säga gör oss av med de andra begären. Ett har jag begärt av Herren. Vi söker honom av hela vårt hjärta. Ni ska söka mig och ni ska finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. Så det är det andra. Det första är alltså att vi lär oss att göra tjänst inför Herren genom tacksägelse och lovprisning. Och det andra är att vi ser till att vi röjer undan de andra begären, så att det är en sak som jag har begärt. Vi söker Herren av hela vårt hjärta. Det tredje, psalm 40 ska vi gå till. Och vi ska läsa den andra versen. Vers 1 säger: för sångmästaren en psalm av David. Jag väntade ivrigt på Herren och han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Att vänta på Herren. Gud är ingen myntapparat där liksom du stoppar in ett mynt och så kan du dra i luckan och med en gång få vad du vill ha. Ibland så måste vi vänta på Herren. Jag väntade ivrigt, jag väntade uthålligt. Det är inte en passiv väntan, utan det är en väntan som byggs upp allt mer och mer. Jag väntar här och jag kommer inte att ge upp förrän han kommer och möter mig. Jag väntar ivrigt på Herren. Att vänta på honom är väldigt viktigt. Jag fick en order en gång av Herren: stäng in dig i 7 dagar. Och ja, först så trodde jag inte det ordet var till mig överhuvudtaget. Jag trodde det var till någon annan. Men sen sa Herren till det där: var faktiskt till dig, till mig. Ja, okay. Så jag gjorde det då. Och bokade en stuga ute i skogen för att stänga in mig i 7 dagar. Och när jag kom in där till stugan så satte jag mig ner i en fåtölj i hörnet. Och så sa jag: 7 dagar, okej.
jag väl bara få vänta då. Och det märkliga var alltså att jag hade en väldigt härlig stund, väldigt härliga dagar inför Herren. Men så när jag precis hade bara en timme kvar, jag såg på klockan, och nu är det, jag tror det var klockan 4 innan jag hade varit där i 7 dagar. För jag sa det första dagen när jag kom hit, jag förstår, det kommer inte hända mycket här förrän, om jag har sagt 7 dagar så får jag vara här och vänta. Men när jag hade en timme kvar så hade jag packat mina grejer och gjort ordning allting för att åka tillbaka. Och jag tänkte inte mer på det, att liksom det var någonting mer som skulle hända, mer än att jag ville bara vänta till tiden hade tagit slut. Så jag satte mig i den där fåtöljen i hörnet där igen. Och liksom, det var ju härligt att vara där. Och så bara, pju, så kom Guds ande från hörnet av rummet och bara slog mig ner till marken. Jag profeterade i en timme. Och så var det över. Vänta, ibland så, alltså Mose gick upp på berget och han var där i 7 dagar. Sen efter 7 dagar, då talade Gud. Så vi får komma i harmoni med hans schema. Vänta. Och det fjärde här, det har också att göra med det här, men det är lite annorlunda. Det är att vaka och be. Vaka och be. Vaka, alltså att hålla utkik. Att söka. Och jag brukar jämföra det här med att om du en solig dag går in i en mörk källarlokal, så kommer du inte att se någonting först. Men om du är där tillräckligt länge så kommer dina ögon att börja vänja sig, och det är en hel del som man börjar se efter ett tag, eller hur? Därför ögonen ställer in sig. Jag ett exempel på det i natt i hotellrummet. Jag skulle gå upp och gå på toaletten. Jag vill inte tända lyset för att väcka Johannes. Så jag gick in där i badrummet och trevade mig fram och behövde gå på toaletten. Och det var ännu mörkare än det var i hotellrummet. Så när jag kom ifrån badrummet ut till hotellrummet, då var det ju plötsligt, ser man ju rätt mycket faktiskt, som jag inte hade sett när jag gick i mörkret in dit. Därför vi vänjer oss, va? Så att vaka, det är att skulle jag vilja säga att uppöva våra andliga sinnen till att urskilja vad som finns i anden. Vi har så mycket störningsmoment så vi kan inte höra tillräckligt. Men om vi är väldigt stilla så då hör vi ju att det finns någonting där, va? Och vi är så förblindade utav det timliga så att i början så ser vi ingenting. Va? Då liksom, jag ser inte någonting. Men plötsligt om vi stillar oss, vi uppövar våra andliga sinnen, våra andliga ögon och öron till att kunna se och till att kunna höra. Det är genom att vi tar tid med Herren. Att vaka i bön. Jesus sa till sina lärjungar, vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Inte bara be, utan vaka och be. Är det någonting du vill säga? Är det någonting du vill visa mig? Var stilla, vänta, uppöva dina andliga sinnen till att kunna höra ifrån himlen. Det femte om att söka Gud, det är alltså egentligen motsatsen här. Men det är, ibland är det att vara väldigt stilla, att vänta. Men det femte jag skulle säga, det är ropa till Gud. Ropa! Vi brukar kalla det för, det går speciellt hem i Amerika, för Guds telefonnummer. JER333, Jeremia 33:3. För i Amerika har man ju också bokstäver på de gamla telefonerna. Det är ju ingen som har sådana telefoner med nu. Men hur som helst, så det funkar inte. Vi får uppdatera den här böneskolan i mera på ett annat. Ja, andra liknelser.
Jeremia 33:3. Ska vi läsa det då? Det är Guds telefonnummer, kallar jag det för. Call unto me. Ropa till mig. Så vill jag svara dig och låta dig höra om stora och ofattbara ting som du inte känner till. Ibland får vi lära oss att ropa till Herren för att han ska svara oss. För att han ska visa oss det han vill visa oss. I desperation, ropa till mig så ska jag svara dig. Det är ett sätt att söka Herren. Det är att ropa ut i ditt hjärtas nöd till honom. Det står alltså, vi läste det förut ifrån Hebreerbrevet 5:7, att med starkt rop och tårar frambar Jesus sina böner och sin åkallan inför Herren. Och Herren hörde honom, lyssnade till honom. Det sjätte här, punkt nummer 6, det är att be om ett rent hjärta. Saliga är de renhjärtade, för de ska se Gud. Och att ha ett rent hjärta, det innebär två saker. Det första är att vi inte har någon medveten synd, utan att vi verkligen gör upp med saker och ting som vi vet är fel. När vi bekänner våra synder så är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss och renar oss från all orättfärdighet. Bekännelse av all medveten synd, så att vi har ett rent hjärta som kan se Gud. Och det andra som det innebär att ha ett rent hjärta, det är det jag så först här, om att ha ett odelat hjärta. Att inte ha en delad håg där man vill både Gud och annat. Man har ett hjärta. En sak har jag begärt. Så det här kan vara saker som kan hjälpa dig med att kunna söka Herren för att höra ifrån honom. Att göra tjänst inför honom. Att söka honom av hela vårt hjärta, att vänta på honom och att lära oss att vaka för att se och höra i anden. Att ropa till honom av hela vårt hjärta. Han hör det gudfruktigas rop och frälser den. Det är ju ingen som är ute på havet och drunknar som säger hallå. Han hör de gudfruktigas rop och hjälper dem. Vi behöver bli desperata ibland. Så nog om detta med att söka Herren. Nu ska vi tala också om det här med att be så ska ni få. Jag menar, det är ju helt fantastiskt vilka löften som vi har när det gäller bön. Och därför så säger Jakob i det fjärde kapitlet och andra versen: ni har inget därför att ni inte ber. Och så är ni så frustrerade och otillfredsställda. Och hackar och bråkar på varandra. För en människa som har lärt sig att be och få är en väldigt tillfredsställd människa. Det är svårt att bråka med en människa som vet hur man ber. För ta det du vill, det finns mer, jag kan bedja. Liksom det, man känner att det är en sån tillfredsställelse i detta att lära sig att be och att få. Johannes 16:24. Hittills har ni inte bett om något i mitt namn. Be och ni ska få, för att er glädje ska bli fullkomlig. Alltså, det är fantastiskt med alla de här löftena om att be.
en gudsman som jag fick lära känna som är hemma hos Herren. Han sa till mig, en väldigt fantastisk predikant. Han sa, jag är övertygad om att när jag kommer till evigheten, så det jag kommer att ångra mest, det är inte att jag inte predikade mer, men att jag inte bad mer. Be så ska ni få. Ja. Wow. Så vi ska titta på ett bibelsammanhang som är väldigt till mycket hjälp när det gäller detta med att be så ska ni få. Ett av dem i alla fall som jag tycker är väldigt bra, och det är Filipperbrevet 4 och vers 6. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar. I den äldre svenska bibeln så stod det, gör era önskningar kunniga eller kända för Gud. Låt honom få höra vad det är du önskar. Du måste kunna tala om det. Du vet, det är det första till att kunna be och få. Det är att inte bara liksom, ja, det, ta den här blinde mannen utanför Jeriko till exempel, som ropade, hjälp Davidsson, hjälp mig. Och till slut så stannade Jesus upp och kallade honom till sig. Det första han frågade är, vad är det du vill att jag ska göra för dig? Låt mig få min syn. Okej, din tro har hjälpt dig, du ska få din syn. Alltså att göra det känt för Gud. Vad är det du vill? Det är en väldigt stor hemlighet till att få bönesvar. Det är därför som jag uppmanar alla att ha en bönelista. Den man, för att kunna skriva ner det man ber om, det är halva bönesvaret. Redan innan man har bett. Du måste veta, vad är det du vill? Var specifik. Gör ditt behov känt för Gud. För det är som, vi är så diffusa, liksom, vi bara ber, hjälp mig Gud. Jag behöver verkligen hjälp. Ja, men vad är det du behöver hjälp med? Ja, fundera här lite grann. Jag ska behöva det och det. Var specifik, och då kan du få. Specifika böner ger specifika bönesvar. Så det är det första. Att du lägger fram det som du behöver inför Gud. Gör dig känt för honom. Och sen står det, genom åkallan och bön med tacksägelse. Tre saker. Så när det gäller att vara, om vi ska gå tillbaka till den här första då, att lägga fram vår sak inför Herren, att göra det känt för honom. Vad är det vi vill? Att kunna skriva ner det. Vänta på andens ledning tills du kan skriva ner, det här är det som jag ska be Gud om. Att liksom, man söker Gud av, okej. Jag kommer ihåg det första huset som vi skulle köpa, min fru och jag. Vi satte oss ner och skrev ner precis det som vi upplevde att det här ska vi be om. Ungefär hur gammalt huset ska vara. Ungefär hur stort det ska vara. Hur rummen ska se ut. Jag tror vi hade 10 punkter. Det här ska vi be Gud om. Och så gick jag ut på en promenad och fick syn på det huset. Det där är ju precis det huset som vi har bett om. Så jag knackade på och frågade, är det här huset till salu? Nej, det är det inte. Men vi fortsätter, vi gick runt.
Det dröjde inte så länge förrän vi köpte det huset. Alltså skriv ner, vad är det, försök att specificera, vad är det du upplever från Gud att han vill att du ska be om. Var så detaljerade som möjligt. Sen så ska vi inte bara be om det, utan det står att vi ska göra det känt genom åkallan och bön. Det här ordet för åkallan, det betyder tre stycken saker. För det första betyder det att närma sig en högre, lyssna här, att närma sig någon i myndighetsställning med ett livsnödvändigt behov. Det är vad åkallan kan beskrivas som. Att gå inför någon i auktoritet med ett behov som du inte kan klara dig utan. Du måste ha detta och du tänker inte ge upp. Det är vad åkallan kan översättas som, för det första. För det andra så är det som att föra fram sin sak inför en domare. Då behöver du kunna presentera argument för varför du behöver det du behöver och så vidare. Du behöver... Och det gör man ju, argumenten som går inför Gud, det är de här argumenten. Du har lovat, hallå? Jag menar, att kunna bli enträgen på det viset där man verkligen kan ansätta Gud med att du måste svara på det här alltså. För du har löften till att backa upp det hela. Så det är som att tala för sin sak inför en domare. Då vet du, du måste kunna presentera det. Varför tror du att jag ska ge det här till dig? Jo, därför på grund av detta och detta och detta och detta. Av den anledningen så begär jag att du ska ge detta till mig. Gör era behov kunniga inför Gud, gör dem känna inför Gud, genom åkallan. Det här är mer än bön, det är en intensivare form av bön. Det är inte bara att be honom om det, utan att framföra din sak med argument. Och det tredje som det handlar om, det är att be med stor iver och beslutsamhet. Inga allmänna böner. Så det vore ju bra om du kunde göra någonting. Jag mår lite dåligt. Gör någonting. Nej, men det är inte sådana böner som det handlar om här. Utan med åkallan, du kommer med ett specifikt behov som du gör känd inför en myndighetsperson. Och du backar upp det med argument. Och du gör det utan att vara villig att ge upp förrän du har fått det du ber om. Och så kommer vi då till... Det tredje som är alltså med tacksägelse. Tacksägelsen är liksom den här turbokraften som lägger in en högre växel som nu bara bryter igenom. Alltså. När du har tömt ut dina argument och liksom utgjutit ditt hjärta inför Herren. Det är inget mer att säga. Jo, det är bara att tacka honom. Tacka honom redan innan du har det. För tacksamheten, den gör att det bryter igenom. Tacka honom, halleluja. De största under som Jesus utförde, förmodligen, det är ju, ja, det är svårt att jämföra så, men man kan säga två av de största under i alla fall, när han mättade 5 000 utifrån 5 bröd och 2 fiskar. Vad vi gjorde, han lyfte dem och tackade Gud. Så bröt han. Och när han uppväckte Lazarus ifrån det döda,
4 dagar hade han legat död. Han var redan börjat lukta. Och jag gjorde Jesus, jag tackar dig för att du hör mig. Halleluja. Lazarus kom ut. Alltså tacksägelsen är det som är så oerhört starkt. Gör dina önskningar kända inför Gud. När du har sökt honom, så här vill han att jag ska be. Så gör det känt för honom. Gör det känt med åkallan, iver, beslutsamhet, med argument och sen med tacksamhet. Prisa vare Herren. Och det är det som vi kan se i den texten där i Filipperbrevet 4 och 6. Det finns ett ytterligare ett bibelsammanhang som vi också ska titta på när det gäller att be. Så vi ska få, och det är ifrån Lukas kapitel 11, ifrån vers 5, för att exemplifiera nästa sak här, nämligen att be med frimodighet alltså. Jag vet min svåger, som flera utav er känner, Åke Samuelsson. Han är en sån där, han ber och får väldigt mycket bönesvar. Och det, många gånger så känner jag som att det är bara det för han kan med. Att han bara kan med. Vad det ber vi om? Men Gud vill att vi ska ha den. Förstår ni vad det betyder på norska att man kan med? Nej, det förstod jag inte. Det var därför jag inte så. Att liksom... alltså, Gud har gett oss det här erbjudandet. Bed så ska ni få. Och många gånger så är man försiktig. Och säger, ja, men det kan väl inte med och be om. Men, alltså, jag har inte frimodighet till att kunna be om det, så att säga. Men Gud vill att vi ska ha en frimodighet. Det ber vi om. Men då gör det så får du. Ber du inte så får du ingenting. Jag får både det och det. Så kan man undra, liksom, varför får han så mycket när han ber? Därför han är frimodig att, men det ber vi om. Han lärde mig att be om min första bil. Jag hade inte tro för det. Men han hade liksom, det är klart du ska ha en bil. Du behöver en bil. Jag vet inte om jag tror för det, jag har så mycket pengar. Det ber vi. Den här frimodigheten utav, vi har en rik far, vi är som ett barn som kom, pappa ge det här till mig. Ett barn är väldigt frimodigt, de tror ju liksom att pappa han kan göra precis vad som helst. Det är inga problem för pappa, han är jätteduktig. Och så den inställningen vill Gud att vi ska ha till honom som vår far. Nej, men jag klarar mig väl ändå, jag kan väl... Man kan väl cykla och man kan ta bussen. När du behöver en bil. Ja, ber så får du. Ber du inte så får du ingen bil. Ja. Han liksom brukade komma jämt liksom så här. Jag tittar vad jag bet för trädgårdsmöbler här. Helt, var en som kom och gav det till mig. Jag bet om det här, förstår du. Man ber om trädgårdsmöbler. Ja visst, man kan be om precis vad som helst. Okej, vi ska titta på det här från Lukas 11 från vers 5. Han sa till dem: om någon har en vän och går till honom mitt i natten och säger, käre vän, låna mig 3 bröd. Det är rätt viktigt att ha klart för sig när man läser den här texten att i Bibeln så betyder vän mycket mer än vad det gör i vårat språk. En vän är i första hand någonting som används om en förbundspartner. Abraham trodde Gud och han blev kallad Guds vän. Gud gav honom precis allt det han kunde ge på grund av att han var trofast och blev kallad Guds vän. Så nu är det alltså, om någon har en vän, en förbundspartner som har lovat att allt mitt är ditt och allt ditt är mitt. Och Gud är ju, vi står ju i förbund med Gud när vi ger honom allt
så har han lovat att ge oss allt. Så det här använder ju Jesus som en bild på då hur vi ska gå inför Gud med frimodighet. Så då har han en vän och så går han till honom mitt i natten och väcker honom. Han kan med. Då förstår ni vad det betyder på norska också. Eller vad man säger. Alltså, nej men jag kan väl inte väcka honom mitt i natten. Jag får väl klara mig ändå. Det här är jättefrimodig. Bang, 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 mitt i natten. Det är för att det är hans vän. Och han är villig att utnyttja den vänskapen. Därför han har redan lovat honom att allt det som är mitt är också ditt. Men han sover ju. Han är väl inte med att väcka honom. Jo, men jag ska ha det jag behöver. Därför att han är min vän. Så om någon av er har en vän och går till honom mitt i natten och säger: kära vän, låna mig 3 bröd. Det är ju ganska, jag menar egentligen kunde han ju bett honom att ge mig 3 bröd. Han säger låna mig. Det kan du väl i alla fall inte säga nej till. Och så säger han, en vän har kommit till mig. Det vill säga jag är tvungen nu att ställa upp för den här. Därför att det är en vän som är till mig. En vän som är på resa har kommit till mig och jag har ingenting att sätta fram åt honom. Vem av er skulle då inifrån huset få till svar? Lämna mig i fred. Dörren är stängd. Och mina barn och jag har gått och lagt oss. Inte kan jag stiga upp och göra någonting. Nej, nej, nej. Alltså, har du varit så frimodig så att du har vågat gå till den här vännen och väcka honom mitt i natten så kommer han inte att säga nej till dig. Därför det skulle skämma ut honom fullständigt. Det är det handlar om. Jag säger er, även om han inte stiger upp och ger honom något för att det är hans vän, så kommer han att stiga upp och ge honom precis allt vad han behöver för att inte bli utskämd. Ta vad du behöver. Jag säger be och ni ska få. Vi behöver frimodighet. Gud vill att vi ska be honom om saker. Amen. Han vill vara vår källa. Vi ska inte behöva gå och vara avundsjuk på människor som har det ena och det andra. Vi kan be och vi kan få. Det är det som ligger till grund då för det här i Jakob 4 som vi läste, va? Eller som jag citerade innan till, utan till. Ifrån vers 1. Varifrån kommer strider och tvister ibland er? Kommer det inte från begären som för krig i era lemmar? Ni vill ha, men ni får ingenting. Ni dödar och är ivrare, men ni kan inte vinna något. Ni kämpar och strider, men ni har inget därför att ni inte ber. Otillfredsställda människor. Det var de inte lärt sig att be. Det är den största rikedomen om vi har tillgång till honom som har precis allt. Genom att vi kan lära oss att be. Och sen står det att ni ber, men ni får inget därför att ni ber illa. Men det är inte mitt ämne just nu då. Så frimodigheten, den har sin grund i att vi håller oss till Guds ord. Då får vi verkligen frimodighet för att vi vet att det här är Guds vilja som står i hans ord. Så det var lite grann utav detta alltså. Vad är bön? Bön är i grunden att lära känna Gud, att leva i gemenskap. Gemenskap med honom. I den förtroliga, innerliga gemenskap med honom. Och sedan, för att vi ska kunna be effektivt måste vi börja söka honom. Söka honom i att förstå vad som är hans vilja, för då kan vi be effektivt. Och vi kan få det vi ber om. Ska vi bedja om att vi får bli
bli skickliga bedjare. Tack Fader för att du är så god, att du vill ge oss det vi behöver. Herre, att vi får lära oss också att ge till andra för att du ska ge till oss. För det mått som vi mäter med, det kommer också att mätas till oss. Herre, lär oss att be. Lär oss att söka dig tills vi finner dig. Och att bedja och få bönesvar för att vår glädje ska bli fullkomlig. Herre, du kallar oss in i din gemenskap för att kunna leva i ditt beskydd också. Under dagar som ligger framför. Under olyckans tider, Herre. När vi har lärt oss att be så kan vi leva ett tryggt liv utan att vara rädd för någonting. Att inte frukta något ont. Amen, amen, amen. Nästa lektion efter lunchrasten nu så ska jag tala om den tredje slaget av bön. Och det är att bulta är förbön. Banka, okej. Banka, ja. Det är kraftfull bön. Jag sammanfattar det så här. Det är när Guds ande börjar be igenom dig. Ja, just det. Du vet, exemplet med Ester. Om inte du tar ditt ansvar så kommer Gud att använda någon annan. Men du och ditt hus kommer att förgöras. Det är en liten annan, det handlar inte om bön där, men det är liksom någonstans kommer finns en utväg. Men jag tror det som är intressant där med den saken också, det är att om du jämför Daniel kapitel 9, där det står om detta, han fick reda på att 70 år skulle fångenskapen vara, och då han började bedja så ivrigt. Och du jämför det med Daniel 6. Där han vägrade att sluta att be under 30 dagar. Utan han fortsatte att bedja med risk för sitt eget liv. När du läser de texterna så ser du att det handlar om samma tidsperiod. Båda handlar om när Darius hade blivit kung. Så det är mycket möjligt att de här sakerna handlar om alltså exakt samma händelse. Det David blev så... Säg så här, Daniel var så ivrig och hängiven i sin bön så djävulen blev så fruktansvärt nervös att han kom på, jag måste stoppa Daniel. För annars så kommer det, kan jag inte stoppa Guds planer. Och därför så kom han, inspirerade han dem här till att komma med den här lagen att ingen fick be under 30 dagar. Men det var liksom i samma tidsperiod som de här sakerna inträffade. Så att det visar också hur oerhört mycket som stod på spel. Och om Daniel visste om allt det eller inte, det vet inte jag. Men han var så upptagen av sina böner att han inte ville ens sluta under 30 dagar. Ställer du en fråga eller så? Ja, alltså vi ser alltid att det är någon som Gud kallar till bön när han vill göra någonting. Så att hon hade hållit ut i bön och fasta kanske i 60 år. Därför att det står hur hon hade varit ogift. Va? Så, och likadant inte bara hon utan också Simeon hade bett så oerhört länge. Så när han slutligen fick se bönesvaret så sa han nu tar du hem mig Herre för nu har jag äntligen... Nu orkar jag inte mer ungefär. Så det var det här som Gud talade till mig om när han kallade mig till bön. Och jag hörde de här orden. Och jag trodde att det var John Wesley som sa de här. Det verkar på mig som att Gud gör alls ingenting utom genom bön.
Men det är ändå en av historiens största gudsmän som sa det. Det verkar på mig som Gud gör alls ingenting utom genom bön. Och det här är ju delvis ett citat ifrån Amos kapitel 3. Där det står att Gud gör alls ingenting utan att han uppenbarar sitt råd för sina tjänare profeterna. Och då kommer frågan, varför? Jo, för att hans tjänare profeterna ska kunna samarbeta med Gud i att be, precis som Daniel gjorde när Gud uppenbarade sitt råd för Daniel. Då började han ta ansvar för detta. Alltså teologiskt så är det kanske svårt att förklara helt och hållet det här, men det finns en hemlighet med det här. Och jag tror att, jag brukar säga det så här, att inte ens djävulen ska kunna anklaga Gud och säga: du har gett människor en fri vilja, men det du vill göra, det gör du ändå, oavsett vad människor vill. Vet du vad Gud svarar på det? Då säger han så här till djävulen: kan du lyssna här lite grann, får du höra. Låt din vilja ske, låt din vilja. Se, jag kommer på grund av, jag har rätt att komma på, därför de ropar till mig att min vilja ska ske. Jag kör inte över människors vilja, jag har någon som samarbetar med mig och som ropar till mig att min vilja ska ske.